Hej och välkomna till Paddlabbet. Detta är ett magasin där vi lagar saker som inte är så hela som de borde vara helt enkelt. Följ med! Ja, idag i Paddlabbet har vi en speciell uppgift för oss. Vi ska laga en surfbräda och då har vi Johan med här som är tandläkare till vardags. Så du är ju van med hål så ja, vad har vi här helt enkelt? Vem är patienten? Patienten har ådragit sig några rejäla skador här. Nu har vi ju tur, nu har den inte sugit in vatten utan den här skadan har skett i flyget. Så ja, okay. De här ska vi gå på direkt, pang bo. Det där lilla då tänkte jag använda en gelcoatfiller. Som är som ett spackel. Mm-hmm. Okay. Men det är härdare i så du måste blanda ihop härdaren först. Ja. Sen blir det fullgott och tätt. Och sen till det lite större hålet, då tar jag den här reparationssatsen. Som innehåller glasfiber, plast och härdare. Och jag tycker att man som surfare eller kajtare eller windsurfare borde nog kunna fixa de här skadorna själv. Den här brädan är också gjord av samma material som den här, polyesterplasten. Så det passar jättebra att laga just den brädan med just den plasten. Okej. Det kommer lira jättebra ihop. Ja, perfekt. Ska vi köra igång? Ja, det tycker jag. Man behöver inte vara så jätteförsiktig. Man kan rugga lite grann vid sidan om. Vad ser du? Det ser matt ut det här va? Ja, det ser riktigt fint ut tycker jag. Då gör vi rent den här. Och så kan det vara viktigt att dra utifrån själva skadan. Raderar ut så här så du inte drar in smuts tillbaka in i det där nu när det är fettfritt och bra här. Ta fram gel coat filler. Där kommer lilla härdaren. Okej. Nu ska vi blanda de här två. Det är väl ungefär i de där procenten. Den där, när den är slut, då ska den vara slut. Okej, ja, det hänger ihop med varandra. Det hänger ihop med varandra. Så. Vad tror du? Man kan spatla ut det så här och så samla ihop det igen. Mm. Då blandar det sig bra. Nu ska vi se. Nu tar vi en liten bit. Försöker vi fylla i det här hålet där nu då. Du ser att det går ner lite grann där. Så man får... Ett drag hjälper inte utan... Man får fylla på man lite. Man får fylla på här och dutta lite. Försöka så hålla sig in i... Så att man spacklar hela brädan. Och pressa i lite i hålet helt enkelt. Ja. Det märks att du är tandläkare. Laga hål snyggt. Ja, snygga till det lite sådär. Nu får den där stelna. Nu går vi på den här. Okej. Okay. Då måste vi hålla på och pilla och lyfta upp det här lite grann. Det lösa ska bort. Det tjänar ingenting till. Det fyller vi ut med plast sen. Okej. Okay. Trevlig bräda. Synd att den är trasig bara. Ja visst, men den kommer bli som ny efter det här. Ja, precis. En surfbräda har man ju väldigt kladdigt vax på ovansidan. Och det brukar få en förmåga att fastna på undersidan också. Ja, det är klart. Så det är allt sådana där vaxrester måste bort. Okej, då tar vi fram reparationssatsen. Ja. Yeah. Båtplast, härdare, fin liten pensel var det med där. Ja, du ser. Och framförallt glasfiber. Men vad man gör är att man klipper ner fina bitar i den där. När man blandar ihop det här. Okay. Så det jag kommer att göra här nu och klippa ner det här. Mm. I små och tunna. Så små bitar jag bara kan nästan. Ja, okej. Okay. Nu har du fått ett litet lager i koppen. Jag har fått ett där. Litet lager här, ja. En bra bottenskyla. Så nu ska vi börja blanda i den här plastic paddings båtplast. Kör vi på sådär. Det kan vi bara lagom. Mm. Klassiska kaviargreppet. Ja. Och så får vi se här då, om vi hittar någon lämplig måttstopp på det här. Oj. Många centimeter är det där tror du? Ja, 6 centimeter nu kanske. Ja. Nu ser du inte glasfibern, den är genomskinlig. Då tar vi och doppar ner lite grann här. Vi kommer att få en hållbar och tät lagning. Ja, precis. Det är ju det vi vill.
Nu ska vi nog inte hålla på så mycket mer med den där. Men då kan man göra en liten listig grej här som underlättar det här med slipningen. Så tar vi den här plastpåsen och lägger över här. Så får du en... kan du släta ut det här med fingrarna här. Han vill inte ha kanter på det här. Nej, det gör att man behöver slipa mindre då? Ja. Okej. Okay. Ja, hårt, verkligen. Hårt. Det ser jättefint ut. Sådär någonting. Ja. Så nu kan vi börja slipa på de här två. Jämna till det lite grann. Ja. Man får vara lite försiktig när man slipar så man inte slipar för mycket här ute. Ja, visst. Då kan du slipa hål på den plasten och så kan du komma ner i glasfiberväven och då börjar den suga lite vatten där. Så slutfinisheringen här lite försiktig. Ja, det är ju perfekt. Ja, vi ser vad snyggt det blir. Har du de här grejerna med dig så att du kan laga brädan själv? Då tjänar du både tid och pengar och framförallt så är det inte så kul att sitta strandad om det är fina vågor. Då får jag tacka för den här gången. Jag har lärt mig jättemycket. Jag hoppas ni också har gjort det. Surfs upp allihopa. Hej!